kväll och välkommen till Nyheterna onsdag. Idag presenterade Liberalerna som sista parti sitt valprogram. Bland de frågor som partiet vill jobba för är att det ska finnas en fast förbindelse till Föglö och en samordnad social vård. Liberalerna vill också flytta jord- och skogsbruksbyrån till Naturbruksskolan och slå samman de 17 olika väghållningsenheterna till en. Centerpolitiken och lagtingsmannen Henry Lindström åkte idag fast för fortkörning vid Ödkarby skola i Saltvik. Lindström berättar själv om händelsen i ett pressmeddelande. I meddelandet ber Henry Lindström om offentlig ursäkt och beskriver själv brottet som allvarligt eftersom fortkörningen inträffade vid en skola där det är extra viktigt att säkerheten är hög. Lagtingets finansutskott föreslår att landskapsregeringen ska få ge Kraftnät Åland landskapsgarantier för byggandet av den så kallade Finlandskabeln. Garantin skulle innebära att landskapet borgar för ett lån på högst 70 miljoner euro. Ärenden debatteras i lagtinget på fredag. Viking Line tog beslutet om byggstart trots att EU-kommissionen ännu inte sagt sitt om det statliga miljöinvesteringsstöd på 28 miljoner euro som utlovats. Totalt kostar nybygget cirka 240 miljoner euro. Det nya fartyget ska ersätta Isabella på turen Åbo-Åland-Stockholm. Och så över till sport. Ålänningen Daniel Sjölund som spelar i Djurgården i Sverige har blivit uttagen till landskamperna mot Sverige och Ungern som spelas 7 respektive 11 oktober. Bägge matcherna ingår i det pågående EM-kvalet. Anläggandet av konstgräsplanen i Mariehamn drar ut på tiden. Det var meningen att den skulle vara klar på måndag. Nu kommer det att dröja en vecka till. Den 10 oktober ska det vara spelklar och den 16 oktober hålls den officiella invigningen. Nu ska vi ta en titt på de kommande dagarnas väder. Imorgon får vi växlande molnighet. På förmiddagen kan väntas enstaka skurar. Dagens högsta temperatur är imorgon cirka 18 grader. Västlig vind. På fredag får vi klart väder. Dagens högsta temperatur är på fredag cirka 21 grader. Västlig vind. Och med det önskar vi er en trevlig kväll.